Är det redan, bro? Jajamän. Kan du berätta lite om den, hur ni tänkte när ni gjorde den? Ja, hur tänkte vi, Caroline? Jag tror inte vi tänkte så mycket alls. Vi gjorde en skiss först, men den var inte riktigt som vi hade tänkt. Men ja. Vi tänker väl att tyngden ska gå... Det fördelas. Ja, fördelas lite. De här är ju bara för utseende. Och sen har det vi delat här. Ut det på olika här nere. Så inte tyngden kommer på ett och samma ställe. Okej. Okay. Tror ni kommer vinna? Självklart. Ja. Ja, det är rätt inställning. Förhoppningsvis så kommer detta utvecklas så att varje år har vi en brotävling. Och vem vet, vi kanske tävlar mellan programmen. Så vi kanske, nu är det bara en tävling inom kursen. Men det skulle kanske vara kul att utveckla detta så att vi tävlar media, IT, hit, entreprenör, florist. Team Brå, Råbro, är det första. Det här kommer bli gött. Nu är det här. Jag tror att våran kommer att vinna. Nu. Håll i hinken då. Ja, mer vatten. Precis som varje tävling så finns det de som vinner ska få en medalj, tycker vi. Och den här gruppen har just förtjänt av den finaste medaljen vi har, eller hur? Vår JB-medalj. Och inte bara att de får medaljer, de kommer också få en till medalj. Den första av många Bråbiga diplom. Yeah. Det finns en motivering till Bråbiga-diplomen då. Och motiveringen är så här. Att bygga broar innebär så mycket mer än bara spaghetti. Vi bygger broar dagligen. Jag tänker på mina medmänniskor och de broar som kan byggas däremellan. Bra jobbat. Vi står här med Viggo som är ledaren av det här projektet, eller vad man ska säga. Vad är det som har hänt idag? Jo, de här eleverna, de går kursen formgivning. Formgivning är tillvalskurs och det får de flesta får välja och så får man läsa där. Ja.
Har du själv något tips? Hur tror du man bygger en bra bro så den är, så du skulle vinna? Jag tror att det bästa sättet att bygga bro på det är att fördela ut vikt. Tänka liksom på att inte lägga bara två ställen, utan desto fler ställen du delar ut vikten på, desto stadigare blir bron och desto mer tål den. Hade du någon personlig favorit då, som du hejar på? Jag gillar hängbroar. Alltså, jag hade gärna velat haft lite mer vågar med hängbro. Okej, okay. Tack så mycket. Varsågod.